Du lyssnar på Metanol, en Speedway-podd i samarbete med NordicBet, spelbolaget med det bästa oddsen på nationell och internationell Speedway. Stalllyktan, en av de mest anrika pubbarna i hjärtat av Örebro. Speedwaynyheter.se, Skandinaviens ledande nyhetssida för Speedway. Kickpunch.se, en av de skarpaste illustratörerna och designerna på marknaden. Hej och välkommen till Metanolens Speedway-podd. Mitt namn är Anders Henderson, det här är avsnitt 67 och vi fortsätter vår vinterserie här. Och vi är framme i avsnitt 5 kan man säga i den serien. Och ja, jag vet, en stressad Simon Nyman ska finnas med mig på tråden från Göteborg. Stressad, jag är alltid lugn, sansad, jag är med, jag är här. Jag har varit med hur länge som helst. Ja, precis. Ja, du kom väl innanför husdörren för cirkus 10 minuter sedan. Ja, ungefär så. Ja. Ungefär så. Ja, 5-9. Ja, nej, men det gäller att ha marginal på grejerna. Det... Ja. Det ligger man efter för man gasar lite mer bara. Ja. Och en annan sak som vi inte hade marginal på i den här inför den här inspelningskvällen, det var ju våran gäst, våran andra gäst som ställde in ganska sent, men så vi är otroligt glada att vi har en gäst med oss och det är otroligt kul att det är Anders Fröjd, Lejonen. Välkommen. Ja, tack ska ni ha. Ja. Vi vet att du befinner dig i Varberg just nu. Det är där du håller till. Ja, jag lämnade Göteborg och flyttade till Varberg. Jag var hallänning. Ja. Ja, hur är det så här månaden innan premiären? Nej, det är hektiskt. Är det ju så här års... man kan... Det är ju några av oss lagledare som även jobbar med sponsring. Vi är ju anställda av klubben. Och jag har ju då i Lejonen en 80% i tjänst som gör att jag får även jobba när det inte är, om man säger, racing då. Så att det är mycket med sponsring just nu. Hur upplever du det? Jag vet att klubbar, det går upp och ner det här och man får med sig sponsorer. Ja, det är lite olika år för år. Hur är vibbarna inför den här säsongen? Ja, men det är tufft med sponsring idag och liksom Speedwayn har ju inte världens bästa rykte och sen finns det mycket policy bland vissa branscher och så vidare, så att jag kan egentligen bara prata för Lejonen och Gislaved har genom åren alltid haft en bra stabil bas med sponsorer. Det är mycket industrier i området. Anderstorp, Gislaved, Småland, Stena och så vidare. Det är väldigt, väldigt mycket företag. Och så våran är ganska stabil, våran sponsring. Men man vill ju alltid ha mer, så är det. Mm. Ja, så man kan säga att du jobbar på de här... gräddet på moset, om jag ska uttrycka mig. Ja, men ofta känner jag mig som den där tiggan som sitter utan fika. Man ringer och ber om pengar och det byts marknadschefer och det merchas företag och tyvärr så är det ju så mycket idag att det är svårt att tjäna stora pengar i Sverige och då kommer andra intressenter in i bilden och då blir det nya beslutsfattare och så vidare. Så att det är tuffa bud är det. Men vi ligger enligt budget och ja, så att än så länge funkar det i alla fall. Mm. Ja. Vi har ju byggt upp den här serien lite så att vi tittar en liten blick i backspegeln och ser vad som hände under 2017. Och om jag summerar Lejonens säsong 2017 får jag väl ändå uttrycka mig ett stabilt mellanlag. Håller du med mig där? Ja, det tycker jag. Jag menar, vi låg 2-3 i stort sett hela säsongen. De flesta tippade oss 7-8. Men vi höll oss fast där, andra och tredje platsen. Sen hade vi lite skador på slutet och Pavlicke då, som var våran stöttespelare, missade de tre sista seriematcherna och ja, vi hade även lite andra skador på
på vissa killar. Så att vi avslutade serien med 3 raka förluster och gjorde att Dackarna smet förbi och tog den här tredjeplatsen då. Men vi är jättenöjda att bli topp 4 i elitserien i grundserien. Det är vi. Mm. Och sen då var det dags för kvartsfinal och ni fick inte valet, utan ni var tvungna att välja Piggarna där, i och med att Dackarna tog Smederna. Någonting som jag alltid har funderat på som är kul att resonera om, det är hur man som lagledare väljer att börja hemma eller borta. Och vi såg att du och Micke Kråka Karlsson hade olika taktik där, men ingen av er, jag ska inte säga att det var det som gjorde att ni inte gick vidare från kvarten, men ni tänker annorlunda. Berätta hur du tänker med att välja hemma eller borta först. Nej, men det har jag alltid gjort, att väljer att börja hemma. Och det är ju så här att man vill ha en bra hemmamatch. Man vill skaffa sig ett försprång och sen då kunna ha en viss marginal när man kommer till bortamatchen då. Och det har funkat i alla år. Jag har ju några SM-guld, några medaljer, och det konceptet har ju fungerat för min typ av byggande och lag. Jag vet inte Micke Karlsson hur han tänker, men jag kommer ihåg många, många år sedan när jag var i Kaparna 2003 och vi mötte Smederna i finalen och Morgan ville börja hemma mot Kaparna, men det fick jag inte för styrelsen. Morgan Andersson pratade om, han var i Smederna på den tiden och fick börja då i Göteborg för de ville ha guldfesten på hemmaplan. Mm. Men då fick han tji. Men det var ju inte hans, det var inte i sig hans beslut, utan då var han väldigt förgrymmad på styrelsen. Ja. För att han menar på att de får börja hemma köra Kaparna så de kunde åka till bortaplan och köra på resultatet lite då. Så att ja, och på den vägen, alla tänker ungefär olika, kan jag tänka mig. Vissa säger det och vissa säger det. Men min typ, hur jag sätter ihop ett lag och hur jag jobbar, så tycker jag att det är gott att kunna köra på en viss ledning. Man kan ofta sova på hemmaplan, tvätta på hemmaplan och sen be sig då till motståndaren då. Mm. Än att man ska då resa kanske då, hade man vänt på det, hade man varit i Alstavik. Första matchen hade man fått resa då över natten tillbaka och så vidare. Ja, så att det är lite sådana saker som kan spela in. Nu i år nu så är ju slutspelet lite annorlunda, och jag har förstått det rätt. Det har blivit ändringar där. Nu kör man ju varje tisdag, så nu är det liksom inga mer än finalen, eller det enda som är tisdag och onsdag då. Ja, så har jag förstått det också. Är det liksom, ja, annars är det tisdag. Då har ju inte det så stor betydelse hur man tänker då. Nej, men jag köper resonemanget där att man kan jaga till sig lite poäng på sin hemma och val och ha det att gå på borta. Men det är ändå intressant att höra tankarna där. Och ja, som du funderar där med resor och sånt där, det är ju sånt som spelar in också när det är back to back så att säga. Ja, och sen lite vad de har för scheman också. Jag menar, jag tror, eller tror, jag är ganska säker på att danska finalen går dagen efter, om det, nu kan jag inte datumen ut, om det är 12 september eller någonting, och vi kör elitserien den 11 september, kvartsfinal eller semifinal, vad vi nu har kommit fram till. Och då har ju många danskar, har man då mycket danskar eller man har många förare som kör i danska ligan, så kan ju de ha visst fokus på den finalen. Och då kanske det är bättre att köra hemma på grund av att man är ganska hemmasäker många gånger, många lag. Och då för att åka bort, och så är den föran kanske inte på hugget eller har sina bästa grejer eller något liknande, då kan det påverka ganska kraftigt. Så att nu avslöjar du lite taktik här. Jag har blivit på väg att fråga. Du öppnar upp för att kan tänka annorlunda i en eventuell match i det läget, så att säga. Ja, det är ju helt klart. Det är ju helt klart. För att det är ju så här. Jag är ganska frispråkig. Jag säger vad jag tycker och tänker. Och det är ingen hemlighet liksom att man ibland kanske säger för mycket. Va? Jag säger så här att alla förarna har ju favoritmotorer. De kanske idag sitter på
fem stycken och snurrar runt på en säsong. De har säkert 10 motorer, men de har 5 som de använder, och det är alltid en eller två av dem som är favoriterna. Mm. Och de ska planera, det är GP-tävlingar. Vi kan köra en kvartsfinal en tisdag, så det är GP i Gorsov på lördagen, och då vet man ju med sig att polackerna, det är ju liksom det största de kan göra, det är att köra en GP-tävling i Polen. Även vissa svenskar, du har jobbat mycket med Antonio, Simon, du vet ju hur det fungerar, han har ju liksom någon motor som funkar bättre, och den kanske de vill spara för att det är någon viktig tävling och så vidare, och så att det är mycket sådana tankar som kommer in i bilden. Nu är jag kanske lite extrem där mot många andra lagledare, men jag har lite kontrollbehov, jag vill veta vad de har för motorer, jag vill veta vad de har för trimmare, jag vill veta liksom hur de tänker och så vidare, så att jag försöker bygga på med så mycket uppgifter som möjligt för att kunna få ut så mycket som möjligt av killarna. Ja, visst. Nej, för det är som du säger, just det här med motorer också. De ska ju också hinna med att servas däremellan. Och är det en favoritmotor som ska servas, så måste den ju vara borta från någon match någonstans. Så är det GP på helgen, som du säger, så får ju GP högre prioritet än seriematchen normalt sett. Ja, men så är det. Och, det är ju logistiken, men nu var ju frågan, kring det också. Ja, så frågan lite som Anders ställde här, det är vad jag föredrar, jag föredrar helt klart att börja hemma. Så är det. Ja, intressant. Om vi tittar på laget 2017 jämfört nu då med 2018, så det hände lite grann. Det var en del grabbar som fick lämna och det kom några nya, men jag skulle ändå vilja säga att du behåller stommen eller toppen i laget inför det här året. Jo, vi vill egentligen göra så få förändringar som möjligt, va? Vi har inte så stora muskler som många andra föreningar har, utan det gäller att kunna ha de här stabila killarna då i Pavlicki och Holder som man räknar med ska snitta kanske 2 poäng per hit de kör då. Och sen så gäller det att hitta guldkorn då. För vi har liksom inte möjligheten att ha 2-3 GP-förare i vår förening. Och det är ju det som är det svåra idag. Hitta vilka som blir de här snittraketerna och vilka som har potentialen och så vidare. Så att, men vi kände liksom att vi tog in Christian Pesek, en ganska duktig kille, väldigt, väldigt bra på att starta och skulle passa bra i Gislaved, men han passade inte in i laget som person, och vi fick mycket tips av folk att det här är en liksom kille som har svårt att vara i ett lag då. Men vi var ändå beredda och chansa med han då. Men det visar ju sig sen att det var ju ingen lagkille, utan det var ju en individuell kille, och jag har liksom inga större problem med sådana killar, men det ska ju fungera ett lag och folk ska vilja stå jämtran i depån och så det blev ganska tidigt att vi inte skulle behålla han. Sam Masters då har jag ju känt jättelänge, jag har varit i Lejonen en gång tidigare, och jag kände lite att Sam är trevlig och allting, va, men det var lite för mycket 8-5 jobb över han körde ju, han är ju kanske den föraren som kör mest matcher utav alla, han körde i Edinburgh och han körde liksom i Wolverhampton, han körde i Lejonen och han körde lite grann i England eller i Danmark, och han körde i, vilket lag han nu var i, Ostrov tror jag, i Polen. Okay. Så jag tror att när vi kom till midsommar hade han kört 80 tävlingsmatcher. Och det var mest, och det blir lite för mycket 8-5 över en sån kille då, utan jag vill att när de kommer så ska det vara en wow, liksom det ska lysa i ögonen på dem att de vill köra. Och jag kände inte riktigt det med Sam, så det var ett jäkla tufft beslut när det gäller Sam Masters. Jag hade faktiskt han på schemat här och skulle just fråga om det, men tog upp han själv. Men följdfrågan på den är självklar, hur tacklar han det här? Nej. Fick han den förklaringen som du gav här nu? Nej, det fick han, för han bodde hos mig, de bor hos mig killarna. Men jag pratade med Micke Törnberg,
han skulle passa perfekt in i Micke, så att jag kunde erbjuda ett annat jobb samtidigt som jag talade om att han inte passar in i våra planer och så här va. Och sen så att jag tyckte inte att det fanns glöd i ögonen riktigt på tisdagarna. Det sa jag någon halvvariant av då va. Men det löste sig. Det var ju klart innan vi mötte dem till och med i slutspelet i stort sett. Mm. Eftersom snitterna låste sig då. Man vet ju ofta, ja, när du går in i slutspelet så vet du vilka snitt de får nästa år. Så att nu ändrar de tyvärr den regeln då till så 2018 tar du, då räknas även slutspelet in i snitten. Så att nu vet man ju inte snitten för den sista matchen är körd, om man säger så. Är det en anledning till att säga att man inte ska kunna börja trada förare och jobba under pågående slutspel för att man ska inte veta snitten? Är det anledningen eller vad är orsaken nu? Nej, det är det inte. Utan de tycker att alla matcher ska räknas. Okej. Så att det är ingen som är så. Utan men det är ju så att det kan ju börja dragas i förare under pågående slutspel. För jag menar, om man inte går till slutspel så vet man ju vad killarna har för snitt. Och man vet ungefär vad man behöver. Så självklart finns det ju liksom folk som gör så, men den stora värvningshelgen är ju på Friends och nu finns ju inte Friends kvar längre, så att det kommer att bli där och nu den här tävlingen kommer gå någonstans i slutet på september. Men du pratade lite grann om de här förarna som har fått lämna nu och att få ihop lagsammanhållning och sådana saker. Hur jobbar du med förarna dels mellan matchen men också under match för att liksom få den här lagsammanhållningen som du vill ha? Nej, men jag jobbar ju mycket. Alltså jag kommer ju från hockeyn och där är ju laget som vinner. Laget före jaget, va? Och jag är ju på lite framte med Nicky Pedersen och så här genom åren men det viktigaste för mig det är ju liksom att jobba tajt med killarna, ha bra relation med killarna men ändå en viss distans. Kontinuerlig kontakt 2-3 dagar i veckan på telefon, messenger. Vi har ju såna grupper på messenger. Jag kan in en bild på en hockeyfight säger vi, bara för att ta ett exempel, och sen går liksom alla ser ju den direkt jag lägger in den, och ibland är alla online, ibland är kanske en online och så vidare va? Och det är så vi även kommunicerar laguttagningar och allting. Man lägger ut laget på messenger till killarna, och sen de som inte kör ringer man till kanske inte i alla fall men i de flesta fallen. Så det är så det funkar ungefär idag. För vi har pratat ganska mycket under avsnittet vi har haft här med olika lagledare till de andra lagarna om just det med lagsammanhållning, och vi har plockat mycket hemma borta förare och sådana här saker som jag och Anders tvistade och förespråkat lite grann båda två. Och du är ju en lagledare som varierar truppen väldigt mycket. Ibland på grund av skador, men ibland också kanske på grund av prestationer eller tänk med förare som passar bra på olika banor och sådär. Hur är din tanke med det? Jo, men så är det ju. Det är ju inget att sticka under stol med, va? Att jag försöker hela tiden få en bra personlig, en kille med en bra personlighet, och sen helst ska han kunna starta väldigt, väldigt bra. Och så ska han ju helst då ha maskinmaterial så att han har kapaciteten, helst Jan Andersson eller Fleming eller Peter Jones som det var tidigare. Man ska veta att de har en ingång hos någon av de tre trimmarna, så då ligger man ju på plus. Helt klart, va? För att har du en bra motor och du startar bra, då kommer du ganska långt i speedway idag. Det gör du, och det ser man ju idag hur sporten har förändrats de sista 4-5 åren.
att det finns förare. Jag menar, ta här nu, vi kan ta exempelvis Marcin Novak som kör i Gneshno. Det är ju inte många som vet vem han är. Han kommer köra i Griparna i år. Han är född 95. Ganska lovande polack, var med i juniorlandslaget många år. Han går ut och slår liksom Hampel och Seifedinov när de kör en träningsmatch. Vem kunde tro det? Och igår var det Gala då, Nässjös nya kille, också född 95, från Gneshno, går ut och slår liksom kända, väletablerade förare. Och det är ju på grund av att det har blivit för mycket materialsport idag. Och jag brukar säga så här till folk som inte förstår. Och de här orden kommer från Jan Andersson, då, trimman i Göteborg. Han säger så här, att om du har liksom 30 000 kronor och är junior, så kan du köpa en Bigatti motor av Jarek Hampel när säsongen är slut. För han säljer alltid 4 motorer varje år när säsongen är slut. Men då kan du vara som junior och få köpa en typ det bästa man kan få på marknaden. Men tror du att en junior kan ringa till Valentino Rossi och köpa en motor utav han? Det är ungefär jämförelsen då. Och det är ju det som har hänt idag, att det har blivit så himla mycket materialsport, så att har du bara lite kapacitet i plånboken så kan du köpa väldigt, väldigt bra grejer. Och det gör att sådana här som Marcin Novak, Adrian Gala och allt vad de nu heter, som man knappt vet vilka de är, kan gå ut och slå vem som helst. Och det är oroväckande för sporten och det är så. Det blir för mycket hänga materialet och för lite på förhållande. Ja, liksom. Exakt. Finns det något facit mot att kunna ändra på det här då? Eller det känns väl som att det här kommer vi få leva med ett bra tag framöver? Eller ja, hur ska man begränsa det? Nej, men det är ju det att banorna är också otroligt lättåkta idag. Det är inte som det var förr. Idag finns det ju knappt några banor med fäste i. Utan det är ju autobahn, många banor. Oavsett om de är små eller stora banorna idag så är de ju ofta väldigt hala. Och ju halare det är, ju enklare är det ju oftast. Va? Så att, och då blir det ju mycket start och första sväng då. Sen, ja, framförallt på de större banorna blir det ju så. Men har man kommit dit på grund av att man jobbar så mycket med säkerheten, så att säkerheten har gått för långt och gör banorna för lättåkta? Eller vad är anledningen till att alla vill ha hala banor? Nej, men det har blivit så. Jag tror att det är en kombination av personal, ekonomi, etc. etc. Och Morgan gör ju ett fantastiskt jobb i Västervik med öppna träningar och köper in och lägger väldigt, väldigt mycket tid på banan. Han är ju nästan mer banarbetare. Han säljer ju också spons och lagledare idag, men han lägger otroligt tid på sin bana. Va? Och det skulle jag vilja säga Sveriges bästa racerbana idag, Västervik. Faktiskt bättre än både Kumla och Motala. Om du ser till omkörningar så, för Kumla är ofta bara ett spår. Det är ju längs. Alla söker sig utåt. De vill ju träffa. Det är ju liksom väldigt tydligt till och med in i första sväng. På första varvet så slänger de sig rätt ut i den berömda kanten. I materialet. Ja. Och så att jag skulle vilja säga det att jag tror att det är mycket att man inte har personal som har tid. Och mycket folk idag som jobbar i klubban är ideella pensionärer. Och de orkar inte lägga den tiden som krävs hela tiden för att underhålla en bana. Och sen är det ju självklart en aspekt med material då. Det kostar ju pengar att köpa in material med lera och... Jag menar, stenmjöl är ganska billigt, rullgrus och sånt där. Så att så tror jag det ligger. Men är bristen på samhällets synen på ideellt arbete idag är ju inte alls samma som den var för x antal år sedan.
Förr var det ju en ära att jobba ideellt och hjälpa sin förening, och idag vill alla ha betalt för det man ska göra. Är det anledningen? Hur säger jag? Jag försöker hitta och förstå vad det är som händer. Nej, jag vet inte, men problemet är ju att det finns ju väldigt få ideella krafter idag som ställer upp gratis, alltså som är tillgängliga. Utan är du 25-30 år idag så vill du inte gå ner och jobba på en speedwaybana, utan då har du, utan tittar man, jag kan ju svara för Lejonen då, och våran, vi har ungefär 70-100 funktionärer och medelåldern ligger där kanske 65. Ja, så, det är så illa är det liksom, och ja, någonstans mellan 60-65 skulle jag vilja säga ligger medelåldern på funktionärsstaben, va? Och det kommer ju inga nya. Det är det som är det stora problemet. Men det här låter ju nästan... Mm. Jag fick in två nya förra året. En tjej som 23-24 år som står och släpper in folk till vippen. Och så fick jag en kompis, en hockeymålvakt. Ja, jag vet inte hur gammal han är. 27 som i race office. Men så dog det tre stycken i klubben, pensionärer också då, som jobbar ideellt. Så vi är ändå en minus då. Ja. Så att det är tufft idag alltså. Ja. Men det, i min värld låter det nästan som att det här är en nästan lika viktig fråga som juniorer och svensk framtid inom sporten. Att hitta ungdomar och yngre förmågor som vill ta över och axla det ideella arbetet efter pensionärerna. För de kommer inte hålla på hur länge som helst. Det är ett jätteproblem vi har idag. Mm. Och folk, man har ju in då liksom, våra 50-50-lotter och sånt tar ju vi in andra föreningar i området som säljer åt oss. Och så ska ju de ha betalt då för det. De gör ju inte det gratis. Så att det är ett problem helt klart då. Det är det. Mm. Jag vet ju, jag menar Masarna, ditt lag Simon, det är ungdomsverksamheten där som finansierar all parkering, och det gör de ju bara för att de får betalt. De gör ju inte det för att de gör ju inte det ideellt, utan de pengarna har de ju till träningsläger och liknande då. Precis. Ja, men så är det ju. Därför kan man säga att det är en positiv, alltså, grej att pengar går till ungdomsverksamheten, men det är fortfarande som sagt, klubben måste ju ändå få in pengar någonstans för klubbens kassa totalt sett. Det är klart att det ideellt arbete krävs alltid i en förening och i en klubb. Det kommer aldrig gå att driva någon form av verksamhet i framtiden om vi inte har ideellt arbete. Ja. Ja. Så jag har varit nästan chockad när du sa att det är 70-100 pers. Alltså det lät jättemycket för mig, men jag förstår att det behövs mycket folk på många positioner. Du kan inte driva en elitseriematch idag oavsett om det heter Kumla eller Lejonen eller under 70 personer. Det är ett minimi idag. Ja, det är så. Och du ska räkna parkering. Ja, du ska ha parkeringsvakter. Och du ska ha släppen. Du ska ha folk vid läktarna. Sådana som liksom... Du ska ha folk som säljer program. Du ska ha folk som kanske säljer sittplatsbiljetter på plats. För många arenor går du in för 170-180 och sen köper du till en sittplatsbiljett inne på arenan. Du har folk som grillar och folk som tar betalt, och det är flera kiosker. Sen har du besiktningsmän, och sen har du tävlingsledare, och sen har du depåchefer, och sen har du race office, och ska du ha flaggvakter 6 stycken, och sen ska du ha folk som kritar framme vid starten, och så ska du ha i domartornet 5 stycken, en ska vara registrator, en ska vara sekreterare och en ska vara speaker, och det blir rätt fort 70 personer. Lägg till alla korvkiosker och glasskiosker runt om arenan. Ja, och godisremmar och 50-50-lotter, och sen har ju de flesta idag en utbredd VIP då, och det är ju tur att vi har den, för det är ju den som gör att vi överlever idag. Det är ju det som
alla klubbarna har på vippen. Och där behövs ju folk då. Det ska plockas bort liksom tallrikar och det ska ställas fram mat och det ska fram med kaffe och det ska liksom... Vi har ju fyra, två vid entrén och två som tar emot dem och talar om var de ska sitta. Sen har vi ju serveringspersonal på toppen då. Så att... Sen caterar vi in maten då. Så att den köper vi in. Men det krävs ju ändå alltså minst 70 för att kunna genomföra en tävling. Mm. Ja. Ja, det här låter som ett ämne som vi kan komma tillbaka till längre fram i den här podden. Jag tror inte vi löser det ikväll, men vi har i alla fall höjt problemet. Ett problem som kanske inte folk i gemene man förstår det så stort som vi faktiskt hör att det är. Ja, det är jättestort. Det är olika grupper och de har sina egna möten och så här. Så att som tur är så behöver inte jag hålla i det. Men ja, det är många viljor och många åsikter är det. Ja, nu tänkte jag att vi skulle kika lite på laget 2018 och se lite vad du ställer på benen. Vi var inne på det, men sen snör vi in på massa annat. Men vi kan i alla fall konstatera att du behåller stommen där i framförallt Hulder och Pavlicki. Och min fråga är ju just nu, hur mår Pavlicki? Pavlicki, han bröt ju fotleden i Barcelona för ungefär en månad sedan. Och Pavlicki är ju lite hemlighetsfull av sig. Han är lite svår att hantera på distans. Det är aldrig problem när han väl är på plats. Men på distans, han är ju med i den här gruppen. Och han är ofta inne på Messenger. Så man kan snabbt få svar och så. Men han är lite halvlurig sådär. Få orden. Man ska få, ja, liksom... Men jag var i Polen i helgen. Vi körde träningsmatcher där nere med Lejon och Griparna ett lag. Och sen så stack jag iväg med några juniorer och körde mot Leshnos juniorer. Och då träffade jag Leshnos tränare där, Piotr Baron. Och jag pratade ganska mycket med han. Och han säger till mig att Piotr kommer köra tredje omgången i polska ligan. Så han kommer stå över de två första matcherna i polska ligan. Och då innebär det i datum ungefär 20-25 någonstans. Ja, där. Jag vet inte om de kör tre omgångar i rad eller om de har uppehåll mellan. Men eller det kan jag se här. Men jag skulle tippa, om jag tror som det är, så ska han köra seriematchen den 21 april. Ska han göra. Det var så som han sa att han kommer börja träna nu i samband med seriepremiären. Sen behöver han 2 veckor på så att han blir klar till matchen. Jag har kalendern framför mig här, men de möter ju, ja, det är någon gång den 22 där, 21-22 är det någon. Då skulle han vara färdig till den omgången. Så det innebär i alla fall att det finns förhoppningar att du kan ställa honom på benen i eran premiär? Jo, det är ju min förhoppning. Och han har ju inte sagt något annat till mig. Och tränaren säger till mig så sent som förra fredagen att han kommer köra omgång 3 i polska ligan om det inte händer något bakslag. Och skulle det hända ett bakslag så är det ytterligare 2 veckor innan vi börjar i Sverige då. Så att är han kvalificerad och platsar i laget vid det tillfället så åker han ju, va? Men svårare än så är det inte. Nej. Tittar man rent snittmässigt på laget så är ju han snittmässigt er största stjärna. En ganska dyr förare i snittet. Och, ja, han går väl in nu i den här säsongen på 2,25. Jag antar att du har tänkt honom som en lagets stjärna tillsammans med Chris Holder, som jag förstår att du har förhoppningar på att han ska höja sitt snitt. Men ja, jag har så svårt att sätta din startsju här. Nej, men det är ju så här, Piotr. Jo, men Piotr Pavlicki gjorde ju en fantastisk säsong förra året. Han var ju helt enorm. Alltså. Vi är supernöjda. Jag tror att han var 2 i snittligan. Eller 3 kanske. Ja, 3 tror jag han var till slut. Ja, och det var
Doyle och Smarslik och han, va? Och de var ju liksom, han höll ju denna nivån hela tiden, och det spelade liksom ingen roll om det var hemma eller borta, han var ju helt enormt bra. Mm. Och jag visste att han var så här bra från Stefan Andersson, men han var en strulpelle då, och av den anledningen valde Pirater att inte ha kvar han då. Men jag gillar ju lite utmaningar. Har man varit lagledare 15 år så vill man ju ha lite utmaningar med sig själv också. Och ja, visst. Därför kändes det lite kittlande, och jag är ung kille dessutom. Jag gillar att jobba med unga killar. Så att jag såg det liksom som en liten personlig grej också. Och han blev ju publikfavorit med en gång och var jättebra i depån. Supertrevlig, hjälpte till, sålde motoret till folk i laget. Han bytte trimmare mitt under förra säsongen. Han kom ihop sen med Flemming Graversen, så han hade ju massa nya motorer där som han sålde av, och några killar i laget fick köpa av han, och han var verkligen en teamplayer. Det, så att helt fantastiskt att jobba med. Mm. Men du får en liten annan position på honom i år. Nu i 2017, då kommer han in och har ganska gynnsam snitt för den kapacitet han har. Nu har han ganska mycket att leva upp till för att han ska bära sitt snitt. Räknar du verkligen med att han ska kunna leva upp till? Nej. Utan han kan ju, det är nästan omöjligt att kunna bära det snittet ett år till. För det är ju ett snitt han har utan bonus. Mm. Och han kör ju väldigt mycket ihop med Drabik. Och Drabik blir bara bättre och bättre med. Så att det kommer ju bli många gånger kanske i år att Drabik tar trean och Pavlik i tvåan, och då sjunker ju snittet automatiskt, även om det är en femmetta kanske. Så att jag räknar 2,0 på han. Okej. Då är jag nöjd. Annars är jag missnöjd. Mm. Ja, men vi förstår att Pavlik, och om vi går till nästa förare då, som jag är rätt säker på kommer köra i samtliga matcher om han är hel och ren, så att säga, så är det Chris Holder. Men där har vi lite mer att kräva av, eller? Ja, Chris har ju varit lite sådär i 2 års tid nu faktiskt. Han, om vi backar bandet till 2016, då snittade han 12 poäng på hemmaplan och 6,5 poäng på bortaplan. Och var outstanding hemma i Gislaved. I år då, 2017, eller ja, säsongen som slutade här, så då var det tvärtom. Då snittade han 11 poäng på bortaplan och 5,65 på hemmaplan. Och då kan man ju bara undra hur det kan bli så. Att man ena året snittar 12 hemma och nästa år 5. Och så vice versa på bortaplan då. Och det handlar ju bara om en sak i alla fall. Det är ju fokuseringsproblem. Att fokusera på rätt saker, och det är ju hans privatliv som har ställt till det väldigt mycket med skilsmässa och vårdnad av barn och så vidare, så att han har ju inte varit riktigt i harmoni under de här 2 åren. Men när han har vaknat på rätt sida, det ser jag när jag hämtar upp han på flygplatsen direkt, om det kommer bli 5 poäng eller 15 poäng, det kan man se i ögonen på en sån kille. Så kan han bara Nu verkar det som att han får ordning på allting också, så att jag har stora förhoppningar om Chris Holder 2018. Mm. Det låter inte så i sociala medier just nu, men jag vet lite mer och jag tror det kommer bli bra. Ja. Vi vet ju också att Holder hade väldigt tajt, de var ju som bröder med Darcy Ward. Jag fick för mig att det också har spelat in lite i hans fokus på speedwayen, om hur viktigt det är i livet. Ja, klart att Darcy spelar in mycket, och vi har kontakt hela tiden. Både jag och Chris och Darcy på Messenger mest då, i och för sig. Va? Men det är egentligen inte det som ligger bakom Chris Holder 2016-2017. Utan det är ju skilsmässan med sin... Eller de var inte gifta, med separationen och ett barn inblandat. Och rätten att få träffa sitt barn... Och så vidare, som gör att det har varit en jobbig situation för han. Plus att hans ex då har träffat en ny och blivit med barn ganska omgående. Och liksom
hans son har fått ett syskon som ja, så att det har varit mycket griller i huvudet på han, och den här separationen har varit smutsig med pengar och liknande saker som har gjort att han har haft svårt att fokusera på rätt saker. Ja, men alltså det, jag visste lite grann när man lider, men när man hör det, för alltså det, man vill ju bara få träffa sitt barn, och är man det som Speedway förare med det typen av jobb och arbetstider som man har, så kan jag ju bara tänka mig hur svårt det är och kämpa i en vårdnadstvist också samtidigt liksom. Ja, och det är inte bara det är stämningar om pengar och allt möjligt och liksom de här killarna, de har ju flera bolag och så kommer de inte åt alla pengar vid uppgörelser och grejer, och de vet att det finns mer pengar och de stämmer och grejer och hit och dit. Det är mycket grejer som är jobbiga, och egentligen ska man ju undvika de här problemen, men det är svårt liksom när man har, killen har ju kört i stort sett hela sin karriär i föreningen och är ju liksom den största vi har haft i föreningen, eftersom han har blivit världsmästare 2012, och det år körde han i sig i Piraterna, men för Lejonen fanns, de körde division 1 i året, men det är ju ändå, han förknippas ju som en Lejonförare, och medlemmar och supportrar och allting förknippar han som en yngre, som nu kanske inte som Peppe, men något i den stilen i alla fall. Är för Kumla då, så att och de här problemen har ju växt för han, så att han missade faktiskt, och han hade ett 5-års sportsvisum då för England, och då är det så att om du ska förnya det så måste du förnya det innan det gamla går ut, och mitt i all den här röran som varit här under vintern så glömde han ju självklart det, och då finns det bara ett sätt att göra det, och skicka in sitt pass och ansöka om ett fader-son-visum. Och det fick han ju avslag på då, för hon vägrar. Då är det så att då måste ju mamman till barnen skriva på då och godkänna detta, och det gör hon inte. Och så att han har arbetstillstånd och uppehållstillstånd i Sverige och Polen, men han kan inte åka dit, för han har inte fått tillbaka passet från han fick ett nej då. Så att han sitter hemma nu i 2 veckor har han gjort, och i England då, och väntar på att få tillbaka passet. Och så ringer han hela tiden till de här myndigheterna då. Ja, det kommer, vi tar i turordning, du ska få det. Ja, men jag måste ha det, jag ska jobba i Polen, jag ska jobba i Sverige, jag måste ha passet så jag kan resa ut då. Men han har suttit nu 2 veckor och väntar på det. Så att jag pratade om han igår ganska länge, och det är inte säkert att han kan köra i Polen till helgen för att han inte passet då. Nej, det är ju... Ja. Han har ett arbetstillstånd i Polen, han har ett arbetstillstånd i Sverige. Man kan inte ta något av något pass. Och det är ju det som är problemet då. Det är lite rörigt runt den killen. Men jag tror att när allting har löst sig här nu och så nu är det ingen idé att han liksom, han kan inte komma hem till England igen, för han har inget visum. Han får bara åka dit på en invitation då, som man får exempelvis för GP till Cardiff och så vidare. Så att så måste han träffa sin son utomlands då. Så att, och då kan han börja fokusera på annat än det. Ja, tufft. Vi hoppas att det löser sig för Chris. Verkar vara en genom god, glad kille i alla fall när det fungerar för han. Och omtyckt, inte bara i Lejonen, utan i många klubbar som han har representerat. Ja, men han är omtyckt av alla spivarförare, för han är respekterad utav alla. Sen har han haft lite problem i tonåren med vissa saker, men han är väldigt respekterad som förare. Och lämnar alltid plats och kör fair och schysst, så att han är väldigt populär ute i spivarvärlden. Nästa förare som jag tänkte prata om, vi ska inte gå igenom hela laget, men någonting som är intressant, och vi var inne på Masters här förut. En förare som jag undrar lite över vad du förväntar dig av, och jag misstänker att du ser honom i start 7 när vi drar igång här, är Timo Lahti. Ja, Timo är ju jag har jobbat med han i Griparna under 2 år,
och vi kommer väldigt bra överens. Och Timo är ju fruktansvärt professionell. Det är en av, jag ska inte säga att han är den mest professionella, för det är kanske han inte är, men han är en av de mest professionella jag har jobbat med under mina 15 år i Speedway. Och då menar jag materialet på cyklarna, jag menar off-ice som man säger i hockey, men off-season i Speedway och träning. Han är väldigt seriös med vad han äter, hur han tränar, hur han lägger upp det. Så att det är faktiskt roligt att jobba med Timo Lahti. Och vi kom överens ganska tidigt, jag och Micke Törnberg, att vi skulle göra byte. Att jag fick Timo och han fick Sam. Och, det var så alltså, jag misstänkte det. Det gjordes upp innan sista matchen var körd. Och så att jag samarbetar en hel del med Mikael, eller vi byter idéer, för att han är väldigt duktig, Mikael, bra entreprenör och ja, sponsringsbitar och idéer som rör sådana bitar pratar vi mycket om. Så vi har ganska, jag ska inte säga daglig kontakt, men vi har väldigt bra kontakt och ja, på den vägen är det då. Så att sen Tim, och jag vet inte riktigt om han hade massa andra anbud, men vi fann varandra och han ville prova något nytt och på den vägen är det. Så att det känns jättebra med Timo. Mm. Ja, vad kul. Du har varit inne på Drabic också. Du säger att han kommer öka sitt snitt. Han kommer prestera, vad du tror i alla fall. Ja, då har vi fem förare där. Men sen tycker jag... Ja. Det är ett gissel hur Mr. Freud ska få ihop det här laget faktiskt i min hjärna. Du har lite olika alternativ. Ja, jag funderar här. Det finns lite olika alternativ faktiskt som jag funderar på. Vågar du presentera den tänkta startsjuan? I premiären, ja. Ja, ja, det är inga konstigheter med det. Om alla är friska och alla är tillgängliga så då blir det Vorina och Tangate på reserven. Ja. Mm. Ja, 6 och 7. Mm. Intressant. Och sen kommer Törnblom in i laget, ja, också. Ja, Mattias Törnblom har du också. Jag måste bara räkna förare. Pavlicki Hulder, Lahti, Drabic, Törnblom, Tangate och Vorinja. Ja, men där har vi sjuan. Nu blir nästa fråga då, som vi, jag ställde frågan tidigare här. Du gillar att labba med laget. Är det här liksom, tänker du att det här ska vara din sjua som fokus under året, eller kommer du jobba med olika förare på olika banor? Jag kommer jobba med olika förare på olika banor. Jag kommer jobba ungefär som jag alltid har gjort. Vi har Fredrik Jakobsson i laget som är otroligt duktig speedwayförare. Det var han som ställde till det rätt mycket i mina tankar här faktiskt. Ja, han har ju 12,50 i snitt, va? Och jag har ju känt Fredrik sen han var en liten knatta. Hans pappa Jan då, som var ju lagledare i Vojens förr när de hade serielag. Och ja, jag hjälpte både Pallovara och Oliver Berntsson har ju kört för Vojens när de var 17-18 år då. Så att jag har väldigt bra relation till den familjen, och Fredrik kunde ju välja mellan Dackarna och Lejonen, och han valde Lejonen, och jag lovade han ingen körning, utan jag sa att är man född 98, man är på uppgång och har en bra utvecklingskurva, får man köra hälften av matcherna så ska man vara glad, va? Och han valde att göra det mot kanske en fast Dackarna. Så att ja, vi kommer köra med han. Sen har vi ju Kenny Wennerstam, en ung svensk blandar, han är lite opolerad. Han kan köra jättebra hit, varvat med dåliga hit, men han är ju som sagt bara 21 år och så här, så att jag har lite kombinationer som jag kan göra då. Framförallt då när det har gått kanske 12 match eller 12 hit och så de får sitt officiella snitt, för då ändrar ju sig positionerna i laget då. Nu kan jag ju köra med Tangate och Vorina som kanske är elitens bästa resultat. Ja, det låter ju otroligt starkt. Kan jag köra med dem. Mm. Ja, på reserven, eftersom de bara har 3 hit nu också, så i princip kan de ju köra 4 matcher där om jag inte utnyttjar dem mer då.
Och det är ju, det är ju liksom 30% av serien. Det är nästan halva serien. Ja, så att men jag kommer ju mixa lite och så här, så att man kan ju säga att Holder, han gillar ju inte Vetlanda, så det vet man ju redan nu att han kommer ju be att få stå över den matchen. Och det finns ju vissa sådana gamla klassiker som man gärna då lyssnar på killarna. Att, att trivs de inte speciellt på någon bana, så om man inte måste som i en kvartsfinal eller semifinal köra med dem, då... då... Men kan det inte vara en poäng, om vi tar det som exempel nu, Holder trivs inte Vetlanda. Så han står över i lite serieomgången där. Men så hamnar ni mot Vetlanda i en kvartsfinal och vill att han ska prestera där. Kan det inte vara en poäng att ha med honom i, även i grundomgången, för att han ska någon gång kanske lära sig Vetlanda och kunna börja prestera bättre där? Första gången Vetlanda var SM-finalen 2009 var det, va? Och 8 var det kanske. Nej, 9, jag kommer inte ihåg. Då tog han ju 10 plus 2 eller något sånt där. Körde jättebra. När vi slog Vetlanda borta med 56-40. Det var ju fantastiskt den matchen. Den enda bra matchen han gjort i Vetlanda. Jag kommer ihåg Hans Andersen. Det är mycket mentalt. Han vann ju GP på Ullevi. Gjorde han. Och sen åkte han 3 dagar senare till Vetlanda och tog 2 poäng. Och det sitter mycket i bakskallen. De inbillar sig mycket i innan liksom de kommer till när den här arenan funkar, det här har jag alltid haft problem, och så har de en negativ inställning till allting, och de är negativ när man går banan, och de försöker liksom, och liksom det är väldigt väldigt många förare som är sådana. De känner sig lite slagna på föran på vissa banor. Och framförallt då Vetlanda har ju varit sådana genom många år. Ja, men så är det ju mycket, och som säger vi, just Vetlanda är ju många förares ändra favorit eller mardröm. Men hur har du liksom någon, vad ska man säga, har du någon lagledarknep eller alltså något sätt att kunna jobba med förarna för att pusha dem inför en sån här match, för att lyfta dem liksom? Jo, men det är ju, alltså det är ju den här psykologiska faktorn, man måste liksom fokusera, skapa målbilder. Man liksom sluter ögonen, ser ett bra hit du gjort framför dig när du har slått en viss förare kanske som kör i det laget och så vidare. Det är ju de bitarna man måste jobba med. Det är fokuset det handlar om många gånger. Och Vetlanda är ju ingen svår spivarbana egentligen. Det som är det jobbiga i Vetlanda är ju sprutet, va? Det blir sånt jäkla sprut när du kommer efter. Och det är ju som du åker rätt in i en vägg, säger de killarna. Och men jag försöker hela tiden jobba med det positiva med dem, men det är skitsvårt alltså. De är ju spivarförare, det är ju, det är inte lätt alltid alltså. Det är, många säger så här att de har bra lagsammanhållning, och man hör Mats Olsson då som har varit lagledare själv sitta som expert på Simor, och ja, där ser det inte positivt ut och de har ingen sammanhållning. Men det är bara bullshit. Alla lag som vinner, va, har bra sammanhållning. Alla lag. Och alla lag som förlorar, de har dålig sammanhållning, för då börjar man hitta fel hos varandra. Det är skitenkelt. Med segrarna kommer sammanhållningen, och med förlusterna så blir det värre och värre. Och sen finns det alltid undantag. Så är det ju, va. Men generellt sett så är det så att alla lag som går bra och vinner mycket, där är det bra sammanhållning. Och sen kommer ju ekonomin in i bilden också. Har du bra ekonomi, kan betala förarna, så blir det ofta bra sammanhållning, för alla positiva och glada. Och kan du inte betala, så håller de på att diskutera mellan varandra på flygplatser, på hotell, till och med i depån. Har du fått betalt? Jag har inte fått betalt på 3 matcher och så vidare. Och det drar ju också ner det, va. Så att om man sköter sig och vinner matcher, då blir det bra sammanhållning. Men jag tycker, det gillar jag. Alltså jag är ju mycket idrott också och gillar det här tänket så här. Och jag har ju, på grund av att jag inte har så många speedwaybanor nära till hands, varit och sett Masans matcher både i fjol och året före det, nere hos er i Gislaved då, som är den närmaste banan för mig. Och när jag var där 2016 och stod och kollade ner depån, så tyckte jag mig utifrån se
ett lejonen som inte pratade med varandra och som det var mycket liksom gap och skrik och fram och tillbaka och för och sprang åt höger och vänster. Och sen när jag var där 2017 så såg det ut att verkligen vara ett lag som jobbade för varandra och hjälpte så åt, man skrattade och man var glada i depån och liksom man pushade varandra på ett helt annat sätt, upplevde jag det från läktaren då, det man kunde se. Men så var det lite va? Jag menar, det var det, jag ska inte säga att det är Nicky Pedersens fel för då, men stor del var ju Nicky Pedersen och han fick ju inte vara kvar i Dackarna för att han skapade dålig stämning. Och då pratade jag lite med Dackarna så jag visste ju om detta. Så jag kontaktade ju Nicky och kollade av prislappen på honom. Och Nicky är ju ganska billig nu för tiden. Alla förväntar sig att Nicky är svindyr, men han är ju liksom 20:e plats. Jag kan räkna upp 19 förare som är dyrare än Nicky Pedersen. Okej. Okay. Mm. Och liksom jag pratade med honom och styrelsen var liksom delad i två läger. Men de som bestämmer tyckte vi skulle ta Nicky för de tror liksom att vi behöver ju publik på våra matcher och Nicky, de trodde liksom att Nicky skulle dra mer publik då. Men det visade ju sig sen efter, han drog ju inte mer publik. Vi snittar ju samma antal betalande som vi gjorde året innan när vi hade Kildeman i laget och det var ju liksom ingen större skillnad. Men däremot så Nicky är ju jättebra i medgång va, men du vet han förlorar han ett hit, han är ju ingen lagspelare överhuvudtaget och nu kommer säkert andra lagledare som hör detta som jobbar med Nicky säga att jag har fel, men jag har haft Nicky många år innan och hade han nu och det är ingen lagspelare utan det första han frågar när han kommer in efter ett hit, det var vad tiden var. Så kan han ha vunnit ett hit med, han kan ha vunnit med ett hit med 20 meter och då gör han ändå andra inställningar på cykeln för han tävlar hela tiden mot sig själv. Han jagar banrekord och om han behöver köra ut en egen förare så gör han det. Och det skapar en dålig stämning. Så vi kom ju ett läge där i Lejonen 2017 eller 2016 där ingen vill åka med Nicky. Och Pontus Askren var ju en som ofta vill åka med Nicky. Och han var ju helt frustrerad. Men det här, jag måste bara lyfta det här är jättekomt. För det är så många som säger det här. Och det är så många som tycker så här. Men ändå så finns det en skopa folk som anser att nej, så här är det inte alls. Jag kan ju bara svara för att jag har haft den i 4-5 år. Och jag är ganska stark person själv och jag vågar sätta mig upp mot Nicky och när han börjar gapa och skrika kan han gå fram liksom och ta tag i han. Och många blir ju rädda för Nicky. Men jag säger så här. Nicky är en individualist. Och han tävlar bara mot sig själv. Han skiter fullständigt i sina lagkompisar. När han har hjälmen på sig ska jag säga. Det slutar ju med liksom att ingen vill åka med hans. Han fick ju vara typ nummer 5 vissa matcher då. Och Pontus han ville alltid starta på innen då. Så han var ju ofta nummer 2 hemma. Och då får han ju starta på bana 1 det första hitet. Och det var ju priset han fick betala då. Att han hade Nicky liksom utanför sig då. Och jag kommer ihåg en incident så himla väl. När Pontus var vansinnig. Sen gjorde Pontus samma sak på Nicky. Att han gick ut lite med Nicky. Sin egen kille. Jag skulle säga att det var medvetet. Men han hamnade i en sån situation. Så att han hade liksom inget större val. Om man inte gjorde det. Så hade han blivit omkörd av han som var på bana 2 då. Och då blir ju Nicky helt jävla vansinnig. Han åker liksom och hytter näven under själva hitet. Och börjar jaga då. Och då jagar han ju båda de här gubbarna. Både sin lagkompis och motstånd. Sluta med att i den säsongen fick vi byta alla platser med. Till slut ville ju ingen stå jämte Nicky. Så vi fick liksom kasta om alla platserna i depån. Och stackars Bjerre då som har stått jämte den hela säsongen. Han ville liksom inte stå jämte han med. Det flög ju grejer kors och tvärs.
hur han då uttalar sig mot sina mekaniker och kallar dem allt möjligt och så här, va? Det kan vara lite stötande ibland. Ja, det har ju till och med speglat av sig på TV i GP-tävlingar och sånt. Ja. Det vi har sett här. Så att det var ingen lätt situation det året faktiskt. Nej. Och men kunde man inte... Eller förlåt, jag fortsätter. Nej, jag trodde att jag skulle lösa det eftersom det gick ganska bra med Nicky gången innan. Men nu har ju morgon, så det är bara önska en lycka till. Nej, för jag tänkte säga det. Kunde man inte lite... Alltså, för mig som står utifrån så var det nästan väntat att det skulle bli så här med Nicky. Kanske inte just bara med Nicky, utan framförallt som jag såg det, Nicky och Holder tillsammans i samma lag. För de två har väl aldrig gått riktigt bra ihop. Men vad var tanken från din sida när du värvade de här två förarna? Ja, men det är lite fel. Ja. Holder och Nicky, det är inga problem överhuvudtaget. Det var vi väldigt noga med när vi värvade Nicky. Det var om Holder hade problem med det. Och vad han sa, jag har inga problem med Nicky. Det är absolut inte det. Men jag ser ju hellre att du tar Iversen då, sa han. Men Iversen var ju ledig vid samma tillfälle då. Men det stämmer liksom inte riktigt. Och det är samma att det finns ett rykte om Hans Andersen och Nicky. Det är inte heller riktigt sant, va. De är rätt bra polare. Och jag vet inte var de ryktena kommer ifrån. De hamnar väl i luen på någon GP-tävling, va? Ja, men ryktena är alltså väl ganska tydliga. Så. Men så sagt, sen är väl för oss utifrån så lever väl en sån där konflikt kvar längre än man kanske gör mellan förarna. Så att vi som inte ser det på nära håll varje dag kanske tror att konflikten finns kvar eller sådär, va? Och den inte finns kvar. Men det var ju lite så när de körde i Lejonen då 2008, 2009, 2010 så var ju Nicky den stora stjärnan, men 2010 var ju Holder bäst liksom, och det var ju svårt för Nicky att ta att en annan kille blev bättre än han då. Och sen hände den här incidenten 2012 när Holder blev världsmästare i Tåren där sista tävlingen. En tveksam omstart där alla fyra kom till omstart. Det var ju Nicky, Holder och Antonio så körde i semifinalen där. Holder hade bana ett, men Nicky var liksom ett halvt framhjul före och de krokade ihop och alla fyra kom till omstart. Då blev det ju bråk där mellan Holders bror och Nicky började ju tjafsa. Och lilla Jack var ju framme då, va? Och kaxade upp sig mot Nicky och då klart att han försvarade sin lille. Men det är ju liksom, det finns inga hard feelings mellan dem. Det är bara liksom racing grejer då. Ja. För det ska man ju säga också. Så Nicky i depån har jag aldrig sett vara trevlig, men Nicky på en flygplats är alltid hur social som helst. Så han är verkligen två olika personer när hjälmen är på, när det är racing mode och när han är privat, så att säga. Då är han ju en helt annan människa. Ja. Nicky är en kanon trevlig kille alltså. Men han blir ju helt jävla konstig när han tar på sig overallen, va? Han har ju som vinnarskalle, så det finns ju inte, va? Nej, men han har tagit en rad med VM-guld också, så att... Jo, det har han. Och men det är tufft för han nu med, va? Jag menar alla de här unga killarna som kommer fram som har då bra grejer och utmanar, och det är tufft, va? För en gammal gubbe, han är ju 40 bast nu, Nicky. Så att han blir lite yngre, va? Nej, så är det. Jag vet, vi var inne på det lite grann. Om vi lämnar Nicky, nu pratar vi om Nicky här i 10 minuter. Men det var inte min tanke i alla fall. Men det var kul att vi ändå lyfte det ämnet. Men jag vet, vi pratade för 20 minuter sedan om lite det här. Du pratade om Holder vill inte köra i Vetlanda. Så då kanske jag väljer ett annat lag. Jag minns en match mellan Indianer och Hammarby där du valde att mörka att köra med Golob. Och där fick du rätt mycket kritik efter den matchen. Jag tror det var 2012 eller någonting sånt där. Och du ställde egentligen ett B-lag på pappret för att ni inte hade någonting att köra om i den matchen. Minns du den situationen? Men var det då han var en GP i mål nästan helgen efter? Ja, men det tror jag. Nej, men
Det är ju så här att ibland får man ju stallorder från styrelsen och, och det är så att en lagledare, om vi ska vara raka här, så är det så att en lagledare vill ju alltid vinna. Han vill alltid köra med bästa laget. Och, men ibland är inte det möjligt, för att man kan släpa med betalningar eller för att det kommer så mycket publik som man har förväntat sig, eller ja, det finns företag som inte betalar i tid, så man har taskigt med likviditet, och vissa förare kräver ju liksom 7 dagars betalning, vissa förare kräver 10 dagar, vissa förare kräver 20 och vissa kräver 30. Det är lite olika det där. Och framförallt i Hammarby var det ju många gånger stallorder från styrelsen, att framförallt på bortaplan, att du får liksom inte använda det laget du vill då, för men, att det har vi inte råd med. Förlåt att jag avbryter nu, men det är du som fick ta all skit i den här matchen. Jo men så är det ju. Ta nu den, det har ju hänt flera gånger med Lejonen också, där man har fått skit för att man kommer med budgetlag och så vidare. Men tro mig, det finns inte någon lagledare som inte vill vinna matcher. Så är det ju, va. Sen kan man ju då, finns det ju andra sätt att spara pengar. Man kan skita i och toppa, och man kan liksom bara köra av matchen, och så får man kritik för det. Och då, men ibland hamnar man ju i sådana situationer att vem fan ska jag toppa med? Liksom, är det någon som är värd att åka ett extra hit? Nej. Utan låt alla åka sina hit och skämmas istället. Så kanske de kommer bättre förberedda nästa gång. Och, sen, det finns ju alltid två sätt hur man ser det. Det finns en publikaspekt och det finns ju liksom en lagledaraspekt, hur man ser på saker och ting. Och i vissa fall finns det stallorder från styrelsen då. Och jag vet ju när jag var Lejonen förra gången, 2008, 2009, 2010 där, när de brottades med ekonomin. Då var det ju väldigt många som hade fast ersättning. Inga poängpengar. Då fick man ju order att ska man toppa så måste man toppa med Holder, Nicky eller Adams. För att de hade fast ersättning, så då kostade inte de hiten. Det spelar ingen roll om man 23 hit eller 27 hit. Han fick bara 50 000 ändå. Och då fick man ju order om det. Och det var samma sak med nomineringar. Då var det ju 16 hit många år där, med 2 nomineringshit, och då fick man ju order att de 3 skulle garanterat åka nomineringshiten då, för då kostade de inga pengar om hit. Så att det finns ju viss form av sådana stallorder ibland, men nu i Lejonen nu 2000, jag kom ju till Lejonen 2014 igen, min andra session, och då var det allsvenskan, men 15, 16, 17 de här 3 åren har det inte funnits några stallorder, utan vi har ordning på finanserna, men vi har en liten budget och vi har ju kanske bland de minsta i budget då, matchbudget om man säger så, så att nu har det inte funnits några stallorder. Nej, men det är intressant att höra, för att jag minns ju den här situationen som igår, och jag hade ju privilegiet att få reda på det här ungefär en kvart innan start, så jag var ju inne på diverse bolag och placerade ganska mycket pengar på att Indianerna skulle vinna med mer än 15 poäng, och jag tror att matchen slutar kanske 60-36 eller någonting sånt där. Det finns ju ett problem i det här när det blir så här. Klart att det finns, men om man då var det ju ett stallorder liksom, att ta ut ett billigt lag, och sen det har ju hänt så här också att Pavlicki var inte med en match eller vad det är, eller Nick eller vem som helst, och då säger liksom motståndarens lagledare exempelvis, ja men det får vi inte gå ut med, säg nu inte det för en absolut tidigast eller senast klockan 3 matchdagen, för får folk reda på att Nick inte kommer eller Pavlik inte kommer, så kanske folk inte kommer på match
matchen. Så ibland vet man ju om att exempelvis en stjärna inte ska vara med. Vi lagledare vet ju om det, men man går inte ut med det förrän väldigt, väldigt sent, för att det kan då drabba publik och liknande då. Men hur funkar den här regeln? Du lär ju veta den som har varit med om stallorder och övrigt. Säg den här matchen, nu backar jag tillbaka till den igen då, men risk för att bli tjatig, men Golob stod med på pappret. Hur kan man rent lagligt, håller jag på att säga, ta bort honom från laget och ersätta med en Riders? Det ska ju vara ett läkarintyg, eller? Ja, var då. På Golobs tid var det ett läkarintyg. Ja. Nu krävs det inga läkarintyg. Och nu får man göra hur man vill, eller? Det är regelboken att läkarintyg var tvungen att vara på svenska eller engelska, så fick man liksom ett polskt läkarintyg och det var omöjligt för domaren att tyda det. Även i dansk kan vara svårt att tyda. Men, och istället för att hålla på med alla de här läkarna. Och sen har vi blivit mycket tuffare med att och komma till en läkare på kort varsel och få ett läkarintyg. Förr så, jag menar, vi pratar inte Frölunda Indians nu eller HV71 som har två läkare i klubben som du bara kan åka till, utan är du en Viktor Pallovara idag, då får du liksom åka till eller Örebro sjukhus, och innan du får träffa en läkare som kan skriva ut ett läkarintyg, det kan ju ta flera dagar va? Om du inte kommer dit med en ambulans, som man säger, då är det lättare. Men, så att då tog... Du försvann lite där. Ja. Kan du förklara hur det fungerar idag? För då, det bröts lite där. Hur fungerar det idag då? Du säger att det krävs inga läkarintyg idag. Nej, det krävs inga läkarintyg överhuvudtaget. Utan när jag kommer till matchen kan jag säga bara att jag kör Riders replacement för Pavlik. Men kan du även byta ut en förare? Bara säga att Pavlik kommer inte, så jag kör med Holder istället. Om han inte uppsatt i truppen, till exempel. Ja. Men vad blir då vitsen med det här, alltså den här stenhårda regeln som alltid har varit förut, att du måste ju lämna in ditt lag söndag kväll senast klockan 8 eller 9 eller vad det är. Vad blir vitsen med den om man ändå sen på måndag och kanske på tisdag kan ändra i truppen bäst man vill? Ja, men förr var ju den torsdagar klockan 21. Vi ändrade den till söndagar. Det handlar om programmet, trycka programmet, göra så få förändringar som möjligt i programmet. Det är ju den det handlar om. Men var det inte ett tag till med böter om man inte lämnar in laget i tid? Jo, men det är det fortfarande. 5 eller 7 000 är det böter om du inte lämnar in det på utsatt tid. Men du har ju rätt att göra förändringar fram till domarmötet 90 minuter innan match. Okay. Måste dra ett väldigt tydligt exempel så att alla förstår här. Du skulle kunna nominera ett lag 1-7 med 7 förare, Pelle, Kalle, Olle och så vidare. Och sen 90 minuter innan matchstart ändra hela programmet. Ja, men det kan jag inte, för så många förare har jag inte. Nej, men ändra, alltså du kan byta plats på dem, det är så jag menar. Nej, jag kan inte byta, jag måste byta förare mot förare. Så har jag haft Nicky på, eller säg att jag haft, vi tar mitt lag nu då, vi säger Pavlicki på ettan. Då måste jag sätta in den gubben. Vi säger då att Fredrik Jakobsen ska köra. Då måste jag sätta in han på nummer 1. Ja, men då, det är därför vi har fortfarande kvar det här med söndagsregeln klockan 9. Okej, okay. Då är jag med. Då förstår jag. Jag var rädd att jag hade försvunnit också. Men det kan ju vara så här då att jag sätter in Kenny Wennerstam. Men han kan ju inte åka 1 för han har ju lägst snitt. Då får jag flytta upp den reserven som har högst snitt. I detta fallet då Kasper Vorina, kör han på 1:an så får Kenny Wennerstam då gå in och köra på Kasper Vorinas plats nummer 6 då. Ja, precis. Hänger ni med hur jag menar? Ja, för absolut. Det är alltså de två lägsta löpande snitten som vi kommer ha på reserven fortfarande. Ja, det är det ju efter 12 hit är det ju det. Ja, precis. Men de två lägst gällande snitten. Så. Exakt. Ja, men det är intressant. Det är kul att höra hur det fungerar. För att som så jag kan ju... Ja. Har man ett jämnt lag så kan man ju bolla lite med sådana ful och racka spel. Och i Polen får du göra 2 ändringar från satt laguppställning. Jag kan ju, i Sverige har vi ingen sån, men i Sverige kan du faktiskt göra 3 ändringar om du har förare till det. Vissa har ju valt att gå kanske med 0-5 som sista gubbe och det gör att du kan ju
ta in en extra förare med snitt i reserv, ja, bland utlandsreserverna då. Mm. Då kan du laborera lite med laget. Så att ja, på den vägen är. Och är det någon som gillar det här med taktik, så är det väl du, eller? Nej, men jag brukar gilla att retas ibland. nej, men jag har ju inte utövat sporten själv. Jag är ju en matematiker, kanske då mer gillar siffror och statistik. Jag har alltid varit en statistiknörd. Och framförallt siffror, så jag gillar ju det här med körscheman. Hur man ska placera dem. Jag kör matcherna i simulatorn hemma med olika varianter. Och man vet ju ofta hur motståndaren kör. Man vet ju det. Och då kan man ställa upp motståndaren som man tror. Och så kör man sin egen laguppställning. Liksom med lite olika. Ibland håller på ettan, ibland håller på femman. Kolla skillnaden, hur utfallet blir. Och så kör man matchen liksom i datorn då. För att exempelvis när man Pavlicki, när han möter Dudek, om man ska ta, då är ju jäkla rivalitet mellan de två killarna. Det är ju en Red Bull-förare, en Monster-förare, och de är ungefär, nu är Dudek 2 år äldre då, va? Men de har, jag ska inte säga att de har, men på banan så vill de inte få stryk av varandra. Och då är det ju, jag brukar ju sätta då så att Pavlicki står innanför när han möter Dudek. För då vet jag att då löser Pavlicki det, va. Och det finns ju sådana liksom grejer man tar hänsyn till när man sätter lag. Så ibland kan det ju variera. Och jag valde egentligen, om man ska gå tillbaka till 2002-2003 när jag kom in i branschen, så började jag med det här. Jag hade ju kaparna då. Det var egentligen Igge Pettersson som var ansvarig för dem. Och jag var ju med i styrelsen som suppleant, och jag kom på den där finessen att kör du 1 och 2 hemma ska du vara 3 och 4 borta. För då stämmer det med körschemat liksom, att hit nummer 2, före nummer 2 hemma kör hit 5 innan man får toppar. Och det gör även nummer 4 på bortaplan då. Så då växlar jag på dem. Så när vi körde hemma, då körde Hampel och Dubruck 1 och 2. Men på bortaplan körde de 3 och 4. Mm. Och det var ingen annan som har gjort det innan. Och nu kör ju nästan alla så. Och det var ju liksom just det här med hur man står i banorna och så vidare. Men du som statistiker och matematiker, alltså, du är lite grann som jag där, nördar gärna ner sig i siffror och sådär. Mm. Hur, vi pratade med Peter Johansson förra veckan om nya körschemat och att det sker en lottning för starta match med, som påverkar hur banorna blir. Vad tycker du om en sån grej? Ja, men, jag vet inte riktigt. Den har egentligen kommit fram utav att folk har fuskat när de har preparerat banorna inför första heatet. Okej. Okay. Det finns alltså klagomål bland klubbarna där de tycker att man preparerar banorna väl, framförallt Kumla då. Fyran är ju omöjlig och liksom i Kumla, den är helt kass, och så står ju hemmalaget på 1 och 3 första heatet. De kör väldigt många gånger, de vattar ganska sent, de river banan. Det står ju i regelboken att banan ska vara i tävlingsskick och ska ej prepareras, om det inte måste då, efter 18.00. Men på vissa banor går de ut liksom 6:30, 7:20 och börjar riva i banan. Och sen kommer vattenbilen ut, så kör den liksom 10 gånger över bana 1 och bana 3. Men inte över bana 2 och 4. Liksom, det är lite sådana irritation. Det kommer inte från mig, va? Men det kommer från klubbar, vet du. Och sen i kombination med att de tycker att man bjuder publiken på ett moment till. Och sen finns det då en ekonomisk bit i det, att man kan sälja reklam då i samband med detta också, för att det ska ju vara så i samband med presentationen innan matchen, så ska ju domaren/matchsponsorn då
gå ner till starttejpen med båda lagkaptenerna och så ska de ju singla slant om man väljer 1, 3 eller 2, 4 då. Okay. Mm. Och då, så det finns lite, jag skulle vilja säga 3 aspekter då. En ekonomisk del, en publikgrej och en fusk, att man inte tycker att fuska då. Mm. Men tar det här bort någonting av din taktiska, lite taktiska tänk inför en match med den lagställningen att du vill ha en viss förare i ett visst tid och en viss bana? Ja, det tar ju bort jättemycket. Det, och att reserverna bara får åka 3 hit tar ju också bort. Mm. Vi som har så himla bra reserver kommer inte kunna utnyttja det lika mycket som ett lag som har sämre reserver. Mm. För att vi blir ju drabbade, de får ju bara åka 3 hit. Samtidigt så har ni fördelen att de får inte toppas bort. Så det, nej, det är... men då har du en väldigt svag reserv. Säg Masarna då, om vi ska ta dem som exempel. De har ju, på pappret har de ju Syfer då, en polack som är hyfsad i Polen men inte visat någonting i Sverige då. På 0,550 snitt, och sen har de då antingen John Lindman eller Emil Milberg. 2 svenska killar, men de kan ju inte anses som, de måste tillhöra bland de sämre reserverna på pappret i alla fall. De kommer ju garanterat köra, de ska vara ute 3 gånger och en gång tillsammans och 2 gånger ihop med någon, troligtvis nummer 5 då. Så kommer de ju sätta den sämsta gubben med då, eftersom körschemat är så. Och då kan jag ju tänka mig att de kör Taivofinden där. För då vet de ju att i 80% av hiten så får de ju 3, då blir det 3-3 i de hiten. Exempelvis. Mm, mm. Så att de kan ju säkra upp det på ett så sätt då. Jag hade ju i alla fall tänkt så, jag hade haft en som var så klart mycket sämre då, att då hade jag ju kört Pavlicki som nummer 5, så han har fått åka de 2 hiten, så man fått kanske en 3-3 och en 2-4 emot sig då. Det är ju 2 poäng du tappar på de 2 hiten då. Mm, mm. Det blir lite annan form av taktik. Ja, det blir ju det. Det är en jäkla skillnad. Jag har ju haft Pavlicki 1 och Dröbik 2. Det är för att de skulle kunna starta 1 och 3, och det har varit mycket 5-1 då. Men nu kan det ju bli så att man hamnar på 2-4 om du förlorar lotten, och då det är inte så lätt från bana 4 på många banor. Jag menar, Hallstavik är 4 bra och Eskilstuna är 4 bra. Men ja, det är inte så många andra banor bana 4 är bra på från början av tävlingen. Mm. Så att det tar bort lite göra. Mm. Mm. Ja, det tar bort kan jag tycka är framförallt eran position som lagledare. Att, ja, du pratar om att du är matematiker och att du är... gillar siffror och ja, det här är en stor del av det, att simulera hiten och titta på banorna och lottningen och hur banan förändrar sig. Allt det här är ju egentligen dött arbete idag. Jo, det är det ju, och eller dött är det ju inte i för sig för många nummer, men det är ju, jag menar, det blir ju liksom kanske inte riktigt som man, startnumren kanske inte blir samma som man väl följt det gamla schemat, om man säger. Nej. Så. Nej. Och nu blir det ju otroligt känsligt för han som är nummer 1 då, på hemmaplan då framförallt, för han får ju bana 3 eller 4, och det är ju en jäkla stor skillnad att ha bana 3 eller 4. Så att för mig är ju Holder en väldigt bra nummer 1 nu då, för han Holder är nästan bättre utifrån då, så tanken är så kommer det kanske Holder vara nummer 1 då på hemmamatcherna, och det brukar han inte vara. Det var han förr i tiden, men det har inte varit de sista 2 åren 1 på hemmaplan. Nej. Nej, det här är intressant Simon, men klockan börjar springa iväg här. Det är dags att börja avsluta. Tiden bara flyger iväg när det finns så mycket att prata om, och det känns som att det finns många frågor till, men jag tycker ändå att vi har fått mycket klarhet i många frågor, och jag känner mig supernöjd med det här. Vad känner du Simon? Nej, men alltså det känns som att vi skulle kunna ha 1,5 timme samtal till med dig Anders. Det finns så många frågor kvar att ställa också, men det, ja. Nej, men det vi har pratat om har varit intressant. Nej.
Nej, men det är skönt med raka puckar. Ja, men ja. Verkligen. Och jag tror att våra lyssnare uppskattar det också. Ja, men det är så här, sporten är så liten så vi behöver liksom... Jag kallar inte liksom motståndare, jag kallar kollegor många gånger när vi skickar mejl och grejer till varandra. För jag menar, branschen är så liten så vi är beroende av varandra, va? Och jag har ju hört lite i eran diskussion i de andra programmen. Liksom om det här med snitt och inte snitt. Och jag säger så här att snitt sänker kostnader. Men som situationen är nu när ligan är stängd så tycker jag att man hade kunnat släppa snitten fria helt och hållet. För och så tyckte jag att man kunde ha haft tre svenskar i lagställningen nu när ligan är stängd. För att är det någon gång vi ska ha det så är det det värsta som kan hända är att man missar slutspel. Då får du svar på det, Simon. För det var... Du visste att det var den frågan som ställde, eller? Ja, det är ju lite... Nej, men det är ju så här. Det kan ingen ta ifrån. Har man jobbat med detta i 15 år och involverat så... Alltså, ett snitt, det reglerar kostnaden. Sänker du snitten får du lägre kostnad. Problemet är att många styrelser är för svaga. Och jag vet ju det i året där när man sänkte snittet från... 10,250 till 9,5 där. Då, det är två år sedan, då fick ju Stefan samma budget utav sin styrelse som han fick året innan när det var 10,250. Och det är ju helt vansinne. För då kan du ju liksom betala mer för ett lag som är sämre på pappret. Och det var så det vart. Och det var där diskussionen handlar om också. Att då höjde man medelförarnas lön. Ja. Och det är inte tanken, utan då skulle man sänka, va? Och de flesta har ju ett ekonomiskt tänk i sig. Alla har ju vaknat till liv liksom, och det finns ju kontrollsystem. Man ska skicka in till Svemo och hur mycket sponsring man har sålt och balansräkningar och preliminär bokslut. Och det har införts i kontrollsystem idag. Så att man kan liksom inte... Klart att man kan fuska om man vill, men jag tror att de flesta klubbarna är ärliga idag. De har liksom vaknat. Och i kombination med att ligan stängs i 3 år så tycker jag att släpp snitten fria och så lägg på en svensk hade varit perfekt nu under de här 3 åren. Så får man göra en utvärdering då efter 3 år. Men för som sagt var, det värsta som kan hända är att du missar slutspel. Ja. Men jag måste bara ställa följdfrågan där. Kunde ha sänkt kostnaderna när vi gick ner på 9,50 i snitt. Men år 2, om vi hade behållit 9,50 i snitt. Och år 3, om vi hade fortsatt med det här. Hade vi inte urholkat ligan på att för många förare hade fått för höga snitt och så hade inte fått plats i lagarna? Jo, men det är så här. Att de bästa gubbarna, de kör ändå, va? För att de behöver Sverige för att ha 2 riktigt tuffa matcher i veckan för att hålla standarden i Grand Prix och så vidare. Och sen det här med att kunna skriva långt, det är också jävla skitsnack, va? För att det är ingen stjärna idag som skriver långtidskontrakt. De skriver liksom 1-årskontrakt, alla superstjärnor. Generellt, det finns alltid undantag, 80-20-regeln liksom. Men det är ju de här mellanförarna då, om vi ska ta några exempel då, på namn då, Anders Thomsen, Kasper Vorina, sådana gubbar som kan skriva 2-3 för de vill vara säkra på att ha en plats. Men Taivo Finden och Chris Holder och Jason Doyle och de här, de skriver inga 2-3-årskontrakt. De kanske skriver 2, men då är det ett 1+1, va? Om ingen säger upp avtalet så gäller det 1 år till. Liksom. Nej, men jag tänker just på det här. Nej, men just om man går tillbaka till själva matematiken, att
toppförarna, om man går ner på 9,50 i snitt på som tak, toppförarna kommer ligga kvar på sina 2,1-2,2 i snitt. Reserverna kommer förmodligen höja sig lite grann, mellanförarna kommer höja sig ganska mycket. Många lag kommer ju ändå sluta säsongen på 10,2,50, 10,50 i lagsnitt, eftersom att det är poängen man tar. Och då kommer mellanförare försvinna och så måste reserver flyttas upp och bli mellanförare, så ska det komma in nya reserver. Så blir det en ond spiral där man liksom egentligen urholkar ligan och det är bara de här stjärnorna och sen är det bara reserver kvar egentligen. Jag försöker matematiskt tänka på det. De här killarna som försvinner då ska ju ersättas av nya killar. Och det ska vara killar med lägre snitt. Och vilka är det som har lägre snitt? Jo, det är svenskar. Det skulle bli mer svenska. I början tror jag på att det skulle funka. Men alltså, för många år så skulle man ju urholka. Till slut finns det inga förare i botten kvar att ta in, för att man har höjt snittet för alla förare. Jo, men då kan man ju höja snittet efter 3 år och göra. Det är ju som du reviderar en budget. Det händer ju företag varje dag runt om att man får, du får revidera din säljbudget eller något liknande. Då får man göra det efter 3 och säga, nu har vi liksom, nu får vi höja snittet till 10,5. Och så får vi köra det här, för att nu har alla kört upp. Det är ju lite så som är tanken med allsvenskan idag, att reservplatsen ska ha 0,5 ingångssnitt, men nästa år har ju troligtvis alla de här 0,5-erna som vi har då, allt vad de nu heter, Emil Milberg och William Björling och Kristoffer Selvin, alla de kanske har 0,7 nästa år. Då ska du fylla på med nya 0,5. Ja, det kan ju vara att allsvenskan får revidera reservplatserna till 0,750 nästa år. Ja, men det här är väldigt intressant. Nu, jag måste ta ett ämne till bara för det. För att var det inför säsongen, var det inför, nu inför säsongen eller var det 2016? Det var sagt att det skulle köras med 3 förare och alla bestämde det. Men Anders Fröjd tyckte 2 svenska förare och då var det så. Så är det sagt, sades det väl i media i alla fall. Ja, för det är jag som bestämmer. Ja. Nej. Men nu pratar du väldigt väl om svenskar och har bra idéer om svenskar. Nej, men jag tycker det är, jag vill ha så många svenskar. Jag är förbundskapten. Jag vill ha så många svenskar som möjligt. Men jag är inte emot. Jag gillar inte när man ska kvotera in förare. Däremot så tycker jag det är väldigt tråkigt när man måste kvotera in förare som egentligen inte har kapaciteten. För de mår inte bra av det. Och sen liksom hela den här situationen fick ju en konstig proportion, för Lejonen var ju en av 5 klubbar som tyckte att vi skulle gå till 2 svenskar. Ja. Det har varit herre Jössans liv om det här. Nej, men alltså just vid det tillfället så var det så, för att jag tycker att man ska ha 3 svenskar, varav en måste vara U23. Men när det inte är så, så då kan ju de med mycket pengar köpa på sig 3 väldigt bra svenskar och så ska de fylla ut laget med lågsnittare förare, och då kan ju de liksom välja helt andra förare än kanske de klubbarna som inte har den ekonomin. Och då blir det ju så här att de gick till 2 svenskar bara, för det är ingen jävla lekstuga det här, sa klubbarna, utan det är elitserien vi pratar om. Och elitserien har ju, med facit i hand, elitserien har aldrig varit så jämn som den var i år. Jag menar, Smederna gick till slutspel i 13 omgången och vann hela skiten. Och vem trodde att Piraterna skulle åka ur? Och ändå tog de, vad tog de, 13 poäng eller någonting. Det var ju liksom, det är ju inget lag som har tagit 13 poäng och åkt ur innan på 14 omgångar. Nej. Men vi var en av 5 klubbar, det var majoritet, det var 5 klubbar tror jag som röstade för, 2 klubbar röstade emot och en la ner sin röst utav 8 klubbar. Sen fick ju jag mycket skit utav detta, utav Peter Ljung och vissa människor i media, men jag har inga problem med vi, det var ett enhälligt beslut och liksom, eller enhälligt majoritetsbeslut var det ju, och
alla klubbar stod över det, men av någon anledning så läckte detta ut innan pressreleasen gick ut. Och då var det du, eftersom du gick i bräschen med förslaget eller hade motiveringarna för det kanske. Ja, det var egentligen, jag ska inte säga att det var bara jag, utan det var ett par stycken klubbar som gick i bräschen med detta, men det, jag är ganska stark som person kanske och säger många gånger, vågar kanske man ska uttrycka det, jag vågar säga inför grupp, många, nu ska jag inte säga lagledare då, men det är allt från styrelse och representanter i ESS allt möjligt, de säger inte så mycket och sen blir det kafferast och så pratar de liksom när det är kafferast då. Och så kommer man in och samlar i möten och så vågar de inte säga kanske riktigt vad de tycker alltid. Men det blir en röstning i alla fall. Och den slutar ju med 5-2-1 då. Om man ska säga 5 för, 2 emot och en la ner sin röst. Ja. Eller en var inte närvarande, så tror jag det var. Okay. Det här, alltså jag följer ju ändå Spinnaren ganska nära och läser väl det mesta jag kan i media och allting. Jag kan inte säga att jag minns att jag läste här någonstans att det gick till så här, utan det lät lite som att Freud stannade sig upp, han sa att så här ska det inte vara, utan vi gör så här och då blir det så här, och så vart det så. Ja, nej, men det var det olyckliga var att Vetlanda var en av klubbarna som var emot då. Och de har en väldigt sportintresserad journalist där nere, Mörnefält eller vad han heter, som rotar i allt. Och Micke Wirebrand uttalade sig kanske lite felaktigt där innan det kom ut en pressrelease att ja, det blir bara 2 svenska, men alla har kommit överens att köra med 3. Och så var det ju liksom inte, utan jag vet inte varför han sa så eller hur det blev så, om det var för att skydda de unga svenskarna han hade där nere, eller jag kan inte svara på det riktigt. Och då blev det liksom att Fröjd ligger bakom detta. Men så var det inte. Jag tror inte ens att idén väcktes av oss från början. Utan jag tror vi hängde på idén från någon annan förening. Vem det nu var. Vågar jag inte svara på. Men det var ju inte Dackarna. Eller inte Rospiggarna, Masarna. För de satt ju med väldigt bra besättning på svenska. Masarna hade ju Kim och Linus och Antonio. De hade kanske inte Antonio då, han var ju indian. Jag kommer inte ihåg riktigt hur det gick till, men jag tror inte vi var den som startade diskussionen. Men sen kanske vi var starka i själva diskussionen. Men jag tycker liksom att men alltså, vad jag tycker och vad jag känner efter det här samtalet som vi har haft nu i 1:39 minuter är att jag får en helt annan bild av Anders Fröjd. Varför har inte det här kommit ut förut? Är du en sån som gärna vill ha lite rubriker och sen så gottar du lite i det här och sen så, är det din image? Nej, det vet jag inte om det är min image, men jag brinner ju för svensk biva. Jag har varit lagledare sedan 2002 och nu är det 2016 år. Och jag är förbundskapten för U21 och U19 ideellt. Sen har jag Griparna på torsdag och jag har Lejonen en 80% i tjänst. Så jag är ju väldigt mån om svenska förare. Men samtidigt så är jag emot kvotering. Och däremot har jag ju sagt i många år, eftersom jag har varit aktiv i Allsvenskan i många, många år, att Allsvenskan har ju varit alldeles för bra. Det är ju en för bra serie, va? Många förare åker ju dit bara för att hämta pengar och det är där basen ska vara. Det är där man ska liksom utvecklas och få de här tuffa hiten där du går från att vara reserv till att bli 2-4 till att bli hitledare och redo för elitserien. Men vi svenska killar eller många svenska killar vill ju ta den snabba vägen till de snabba pengarna och då har man ofta lite för bråttom idag. Det ska vara bussar och det ska vara polska mekaniker och det ska vara tatueringar liksom innan de knappt kan få sladd. Va? Och så ser man de här polska killarna och danska killarna som åker runt med sina papper som mekar och har en helt annan attityd många gånger. Och
vi kan ju ställa oss frågan varför danska ligan är så himla bra. Eller danska förare är så himla bra. När inte danska ligan är så bra. De har ett femmannaschema där de bara får plats med fem förare. Varav tre är ganska rutinerade etablerade. Det finns alltså utrymme för en C- och en D-förare. Och då snackar vi ungdomar upp till 25 år kan man säga. Som är där. De har en division 1-liga på lördagar. Som alla de bästa juniorer, U21, U23 kör i. Ställer upp och kör i. Trots att de bara får liksom 2000 kronor matchen. Hur kan de vara så mycket bättre än oss? Mm. När de har sämre förutsättningar. Det är en attitydsfråga i svensk bilverk många gånger. Mm. Och man kanske inte alltid är villig att betala priset. Och det säger jag som förbundskapten sedan 2014 för juniorlandslaget. Både U21 och U19. Att vi är alldeles för bekväma. Vi är inte beredda att betala priset. Det är ungefär som i hockey. Du måste våga täcka skott. Va? Vågar du inte täcka skott och då är du inte med. Va? Och det är lite likadant i Spivey. Att vågar du liksom inte satsa fullt ut, köra fullgas, träna, ligga i, förbättra dig, sköta din fysträning. För det har ju blivit lite i Speedway som det blev i golfen när Tiger Woods kom fram för 15 år sedan. Att idag så är det en helt annan fysträning på killarna. De kör, alltså kolla Antonio, kolla de här killarna, hur jävla vältränade de är. De går på crossfit och de springer och de åker längdskidor. Speedway-killarna 2017-2018 jämfört med Speedway-killar 2007-2008, det är en fruktansvärd skillnad på hur seriösa de är. Menar du inte att Havelock och grabbarna var vältränade? Tänka och... Nej, men alltså, det är klart att det fanns, då var det liksom 80-20-regeln där med, va? Av 100 man så var 80 otränade och 20 vältränade. Nu är det mer tvärtom, nu är det 20-80-regeln liksom. Jo, men så. Så att det har hänt så himla mycket då idag, och i kombination med motorer, material och så vidare, så att det är inte billigt att vara spivarförare idag på elitnivå, och du måste göra de här 100 åren. Jag tror inte det var bättre än Danmark på juniorsidan på 10 år. Det var sista året vi var bra på juniorsidan var när 90-91-erna var bra. Vi hade Dennis Andersson, Linus Sundström och Simon Gustafsson och de här killarna. Mm. Det var ju egentligen den sista generationen som var riktigt bra. Sen har vi liksom tappat, och vi har tappat på alla plan. Inte bara liksom... Det är attityden framförallt till att vilja bli spivarförare. Ja, det här är superintressant, Anders. Men jag känner att vi måste fasen avsluta nu. Jag ska åka till Spanien imorgon bitti. Jag slutar här. Ja, nej, men det har varit grymt kul att ha haft det med. Och som jag sa förut, att det har varit så intressant så att man vill inte sluta prata, utan det känns som att det kan komma ytterligare en följdfråga på alla följdfrågor man har ställt. Vad känner du, Simon? Ja, men verkligen. Det går ju att spinna vidare hela tiden. Och det är det som är så kul att prata med dig, Anders, även om vi på sociala medier ibland har olika åsikter och det blir korta meningar. Men alltså, det är så kul att diskutera med någon som inte alltid bara tycker lika som en själv. För att man får andra tankar och man kan bolla tankar och få fram nya synvinklar på saker och ting. Och att, det är superintressant. Det är precis det här vi vill liksom få fram i våra samtal. Alltså fram olika åsikter, olika tankar. Och så att jag och Anders får börja tänka på olika sätt. Men även våra lyssnare får börja tänka på olika sätt. Och liksom se olika sidor av sporten. Det är jättestort tack, Anders. Det är viktigt också. För att många har ju åsikter och så. Och det har de rätt till, va? Men samtidigt ska man veta vilket fruktansvärt jobb det är. Många människor gör i klubbarna, som exempelvis Micke Törnberg. Han gör ju allt, men han vill ju ha det så också, att han vill ju göra allt. Men
det är inte bara han, det finns ideella krafter som lägger ner tusentals timmar på sina speedwaybanor och så vidare. Så att, men det är ett gift, va? Det är ungefär som att slå den där perfekta driven, då vill man göra det igen. Det är någonting. Det är så. Det är en livsstil, va? Ja. Ja, vi band ihop det här någonting med din resa imorgon, Tiger Woods pratar vi om och nu den perfekta driven. Ja, stort tack Anders att du var med oss ikväll. Lycka till med golfen, jag hoppas att du vinner över Polar. Ja, Patrik Kahnbäck, en gammal avdankad hockeyspelare, men det blir nog inga problem. Nej, då är det bara att slå han. Ja. Det lät som Frölunda dessutom. Ja, en gammal. Det är många år sedan han spelar nu, men hans tröja hänger i taket i alla fall. Ja, vi ser. Ja, du ser. Härligt. Ja. Ha en fantastisk resa och stort tack för att du var med. Ja, tack så mycket. Stort tack. Hej. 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 Du lyssnar på Metanol, en Speedway-podd i samarbete med Kickpunch.se, en av de skarpaste illustratörerna och designerna på marknaden. Speedwaynyheter.se, Skandinaviens ledande nyhetssida för Speedway. NordicBet, spelbolaget med de bästa oddsen på nationell och internationell Speedway. Stalllyktan, en av de mest anrika pubbarna i hjärtat av Örebro.